Då var... Är vi live? Vänta. Är vi live! Kul att ni har kommit hit. Jag sitter här på ett ganska tomt Gamla Uppsala museum. Amanda heter jag och jag har äran idag att ha en liten gäst med mig, eller vad man ska kalla det. Tommy Kosela Tack. från... Institutet för språk och folkminnen. Det blev rätt. Yes. Kul att du är här. Tack så jättemycket. Och vi ska ha ett litet samtal, eller jag tänker att du får prata och jag får fråga lite grann. Och vi säger det också, man får jättegärna ställa frågor i chatten så ska vi försöka, eller Tommy ska försöka svara på dem. Och jag tänker att du ska få berätta lite grann om dig själv och framförallt vad vi kan ju börja vad du jobbar och gör för någonting. Ja, jag är då forskningsarkivarie vid Dialekt- och folkminnesarkivet i Uppsala. Och det är alltså ett av Sveriges största folkminnesarkiv med samlingar av berättelser som går tillbaka till andra hälften av 1800-talet. Då börjar så att säga med nationerna i Uppsala. Så 1914 blev det ett riktigt arkiv och sen därifrån har man kontinuerligt samlat in berättelser. Det gör vi fortfarande. Om allt möjligt så att säga. Så att det här med folktro som är en del som jag intresserar mig väldigt mycket för, folkliga föreställningsvärldar egentligen, det är en stor del av materialet som finns insamlat i arkivet. Vi har ju hundratusentals berättelser av det här slaget. Spännande, riktigt spännande. Men vad har du gjort på sistone här? Ja, det just nu jobbar jag med ett projekt som handlar om folktrons väsen. Igår och idag har det som ett arbetsnamn. Och tanken då är att jag ska försöka så att säga, titta på hur förändringar i föreställningar om väsen, det som vi kallar för väsen, i tid och rum. Så jag börjar egentligen då kanske någonstans i det som vi skulle kunna kalla vikingatiden och så går jag in i modern tid och tittar på platsernas betydelse och sånt där i berättelser om övernaturliga väsen. Det är någonting som inte finns än så att säga, kartat på det här sättet. Och det är någonting som jag tycker behövs. Föreställningar om väsen är ingenting som har försvunnit med att vi har flyttat in städer eller någonting. Det har bara förändrats som det alltid har gjort. Spännande. Annars så har jag skrivit om lite allt möjligt. Nyligen kom det ut en skrift här som är en engelska tidskrift för Folklore. Bland annat undersökte att man blir förvirrad i skogen av skogsråt. Men det kanske är någonting som vi kan prata om lite senare. Ser fram emot. Yes, jag ser en till liten grej där som kan vara din avhandling. Ja, och jag är ju då som du frågade vad jag sysslar med innan. Och då är det så att jag är ju doktor i religionshistoria. Så att mitt avhandlingsämne var alltså, att titta på interaktionen mellan gudar och jättar i fornnordisk mytologi. Och då utifrån en halvmiljö, så det är ganska passande att vi sitter i en sån här miljö just nu. Precis, det är lite tema sådär. Ja, och jag försvarade den här avhandlingen 2017 då, vid Stockholms universitet i religionshistoria då. Så det är väl det. Så att jättarna är någonting som har hängt med mig sedan ganska många år tillbaka nu. Och jättar så kommer vi in lite grann på dagens samtal också. Du ska ju prata om väsen. Och det är många som är intresserade av det här och jag också. Jag är väldigt nyfiken på vad du har att berätta. Och om vi börjar med jättarna då, som verkar jag ha koll på. Ja, alltså, jättar är ju en form av väsen. Det är någonting som i den fornnordiska mytologin kanske kände att världen skapade med jättens kropp och så vidare. Och gudarna skapade ur en jätte. Så att om man tittar i de folkliga föreställningar så är ju oftast jätten någonting som hör till en förfluten tid. Det är ingenting som man kan oftast möta någonting enligt berättelserna. Så att, det är någonting som har satt spår i landskapen. Så jätten har varit med och format miljön kring oss. Det kan vara förklara liksom, hur bergen ser ut som de gör, varför flodsjöar finns, har en viss form. Det kan vara en jätte som har legat där. Så man trodde alltså inte att jättarna fanns nu? Nej, vanligtvis inte. Sen i vissa landskap i Sverige så har det varit lite annorlunda. Som man tänker sig i Dalsland var det längre och visst i Värmland och sådär. Att jättarna levde kvar längre, tänkte man sig. Aha. Men då ska vi kanske också tänka oss att jättarna inte är
Och det här är också när det gäller fornnordisk mytologi, så är inte jättarna alltid är så där enormt stora. Alltså nej, de kan vara större än människor, men det finns också människor som sägs ibland, inte minst i här landskapet jag nämnde, kan vara alltså ättlingar av jättar, halvjättar och liknande. Så de är ofta större än vanliga människor. Man blir lite lurad av namnet där. Jätte, jättestort. Ja, vårt namn betyder jätte. Vi kommer gå tillbaka till en gammal ord som förmodligen betyder ätare. Jaha. Okay. Så att, förmodligen är det det. Och så gamla forskare. Ja, någon som äter. Någon som äter mycket. Aha, okej. Okay. Och det har ju förmodligen att göra med att den är kraftfull och sånt där. Aha. Men jättarna är ju luriga, för att vi tänker oss ofta att de är dumma och stora och klumpiga och så vidare. Men i fornnordiska mytologin är de ju allt annat än dumma och klumpiga. Det finns ju den formen också. Men många är ju visa och kloka. De är liksom de stora motståndarna till Oden till och med. Mm. Folktron så har vi olika, då är de såklart inte kvar. Men då är det ju ofta att någon hjälte, oftast en ung pojke, ska överlista dem på något sätt. Mm. Vi har ju pojken som äter i kapp med jätten, ett känt sagomotiv. Men framförallt är ju jätten satt spår i landskapen. De kan ha varit med och byggt upp kyrkor. Mm. Vi har ju mest berömda då i Lunds domkyrka, jätten Finn som har varit med och byggt där, och nu sitter han och kramar pelaren där i. Ja, men just det. Och det finns många andra i Nidaros i Norge, det också berättas om en jättebyggare som kommer. Mm. Det här är ett motiv som också går tillbaka till fornnordisk, alltså vi har det i Snorre Sturlason, att en jätte kommer då i förklädnad till gudarna och erbjuder sig att bygga någonting åt avskådet, ett skydd under ganska kort tid, och då ska han ha en sån här omöjlig lön. I det fallet är det solen och månen och gudinnan Freja. Just det. Så det gäller att stoppa honom på alla möjliga sätt. Och då, i det fallet så är det ju Loke som slutom får förvandla sig till en mär och lura iväg jättens häst som hjälper honom. Och, ja, ett ur tre så blir ju Loke mor till Sleipnir, Odens häst. Just det, den där åtta benen hästen han kom till. Så Loke är ju faktiskt mamma till. Ja, just det. Ja. Men det lustiga är ju ändå att det här motivet finns ju kvar i folkliga föreställningar eller berättelser i alla fall. Och det är ju då att en jätte ska lova att bygga någonting, en domkyrka i väldigt kort tid. Det här finns väldigt många varianter på. Och jätten är på väg och hinna, då i det fallet är det inte Freja den ute efter, utan däremot kan det vara solen, månen och kanske prästens ögon eller kungens liv eller något sånt där, beroende på den där Ola den helige som finns kopplat till det här. Och då gäller det att stoppa, för jätten håller på även här bygga nästan klart och ska egentligen i många varianter bara sätta upp korset på tornet högst upp. Så att i många varianter så kanske det är så att kungen eller prästen går kvällen innan det ska bli färdigbyggt och är väldigt bekymrad och funderar på, men hur ska vi få stopp på den här jätten? Mm. Och så går han förbi ett berg och så hör han där inifrån en vaggvisa. Mm. Och då är det jättens mor som sjunger till den här jätten, och då nämner den jättens namn. Ah. Och med namnet, kan man namnet, så har man också makt över jätten. Så kungen eller prästen i det här fallet kan då säga till den, så måste den avsluta eller så förvandlas den till sten eller så måste den fly. Men det här med namnet, det återkommer väl ganska ofta? Ja, det är precis. Det är ett vanligt motiv. Ja. Kan man någons namn så har man ju makt över personen, så att säga. Spännande. Mm. Ja. Med om trollen? Eller nej, om jättarna? Ska vi gå in på trollen nu? Ja, om man pratar om trollen så är de ju här och lurar i farstun. Men alltså, trollen är ju på sätt och vis. Och återigen i fornnordisk tid så är ju det ett annat ord för jätte egentligen. Mm. Det finns ju flera olika namn för jättar. Mm. Det är furs och det är alltså jätte då, som jauten, och det är då troll, eller trött, det är ett av de här orden. Mm. Och redan ganska tidigt under medeltiden så har man sett hur trollen har gått en egen väg, så att säga. De har blivit ett väsen, så att säga, som stör ordningen. De har fått motståndare, och här är också svårt. Man måste tänka på olika berättargenrer. Alltså i exempelvis sagor, som blir folksagor och så vidare sen, då är de oftast dumma och motståndare till en hjälte. Men i den folkliga alltså trosföreställningar så kan trollen vara något som är som människor. De lever en slags parallell tillvaro, en spegelvärld som gör att de kan förvandla sig, de kan visa sig och är oftast ganska vackra. Men oftast väldigt rika, man tänkte att allting som kom under jorden tillfaller trollen. Mm.
Så det är en del, och den delen är långt ifrån sig John Bowers, tror jag. Jag tänkte just eller den här Kittelsen. Läskiga, ja. För de gjorde ju den med potatisnäsor, stora klumpiga. Mm. Men de var ju inspirerade av folksagan. Aha, och, just det. Ja. Och det är inte minst med de, alltså de norska konstnärerna som Werenskiöld eller Kittelsen och sånt där. De var ju, där gjorde de ett ganska stort nummer av att samla in folksagor. Mm. Så du hade ganska kända berättelser om norska, alltså äventyr och sagor, folksagor. Mm. Och det var de som illustrerades av de här konstnärerna. Mm. Och då var det de här stora klumpiga trollen. Mm. Och idag så är det man säljer till turister också, för att det är våra troll. Just det, det lever kvar lite. Ja. Men det har alltså funnits de här som varit... Ja, i arkiven ibland, men troll, det är liksom inte... Det kan vara att det är ett svans som sticker ut. Underkläderna, de kan visa sig som väldigt vackra kläder. De kan förvandla sig, förändra sig, precis som många väsen kan göra. Jag tänkte att kunna göra. Så att... Det är väldigt annorlunda mot då, de här Bauer-trollen, om man säger så. Ja. Eller pentrollen för den delen. Ja, just det. Ja. Mm. Ska vi gå in på nästa läsa? Eller? Ja. Har man inte mer frågor om troll? Nej, men troll är ju, för vi pratade först om jättar. Mm. Och man skulle kunna säga så här att om naturen är besjälad av olika väsen, så... är ju jätten någonting som har en förfluten tid. Mm. Det är ingenting man tänkte sig kunna möta. Nej, i regel. Däremot kunde man möta troll. Mm. De kunde komma till människorna och låna öl eller vad det nu var, andra saker. Var det farligt att möta troll? Ja, både och. Oftast är den här principen att om du är artig och är respektfull gentemot de här väsnarna så kan du få någonting tillbaka. Schysst. Ja, man ska vara schysst mot dem, då får man kanske någonting tillbaka. Mm. Samtidigt som finns förutsättning såklart om att de är, det är ju någonting av en annan värld, det är liksom den andra världen, och de är inte alltid jätteintresserade av vad människan gör. Jag menar, trollen kommer ibland för att de behöver saker, och utför man det, ger dem saker, då får man någonting tillbaka. Det kunde vara att de belönar dem med silver eller guld eftersom de hade det överflöd. Men det finns ju också, som naturen är besjälad, så kan man tänka sig att då finns det här som man i en forskning skulle kunna kalla för empiriska väsen. Mm. Och det kanske låter konstigt idag om man tänker sig, finns det verkligen väsen? Men om vi tittar på människor, och det är faktiskt även idag då, faktiskt själva känner och tycker sig ha upplevt och sett eller hört någonting. Mm. Och då blir det ett empiriskt väsen. Så att säga. Att ja, det finns tror det. Att det finns. Ja, och kan till och med, många kan till och med tänka sig ha sett väsen. Sett och träffat dem och pratat med dem kanske. Ja, i vissa fall så är det ju, finns ganska mycket dialoger faktiskt berörde i berättelsen om väsen. Mm. Men det här är lite lurigt för att det finns så många kategorier. Jag menar, många tänker sig att sägner skulle vara en bra källa till folktro exempelvis. Just det. Men sägnerna är ju inte alltid jättebra, för att det är ju de är väldigt spännande, men de är ju ett episkt utbroderade berättelser. Mm. Som inte alltid alltså, är samma sak som ens egna upplevelser, för det är de man egentligen vill komma åt. Just det. De som har berättat själva. Just det. Ja. Och det är någonting som inom forskningen har kallats för memorat. Mm-hmm. Alltså det självupplevde eller någon som är väldigt nära en som berättar. Och det skiljer sig ganska mycket från en sägen. Eftersom sägen kan vara någonting som man har hört långa vägar, kan vandra väldigt långa vägar. Mm. Där har vi pratat om liksom vandringssägner också. Just det, ja. Så den, liksom, den kan, ja, den kan liksom finnas från plats till plats och ha liknande struktur. Man kan... ofta se i sägner, man kan prata om sägentyper för att kunna jämföra med varandra runt om i världen till och med. Okay. Medan memoraten är mer vad folk säger sig, har upplevt och hört och sånt där. Och det är mer, kan man säga, den närmare folktron, alltså det viktiga. Mm. Mer intressant kanske för en forskare då, att titta på den biten. Och sånt har ni på arkivet? Ja, vi har sådana bitar, vi har sånt material också, absolut. Mm. Vi har... både skriftligt material men också ganska mycket av det här med inspelningar. För att arkiven gjorde ganska tidigt försök att spela in berättelser. Just det, ja. Och det var mycket för att det var dialekterna man ville åt. Mm. Där finns det en dialektkarta på vår hemsida. Ja, den har jag, men det finns en till karta. En sägenkarta. En sägenkarta, ja. Den, titta in. Ja, den får ni gärna besöka. Men det här med... Men att man spelade in är väldigt spännande, för att innan jag började jobba på arkivet så var det en sak. Det är magiskt att läsa handskrivna texter från 1800-talet. Mm. Och särskilt om det är någon som har intervjuat en meddelare som är född i slutet av 1700-talet. Ibland kan det vara så pass
långa. Någon som är 80 år gammal och då kanske en upptäckning från 1860 eller sånt där. Det är ju väldigt spännande. Men det är en annan sak faktiskt att höra en person. Och då har vi såklart ingen från 1700-talet född då. Men det är ändå personer födda på 1800-talet, andra hälften. Och jag menar, ofta är det kanske när de återger någonting så kan det vara den här sägnerna eller att de har hört eller så. Men ibland är det faktiskt självupplevda berättelser. Och det är väldigt spännande. Jag tänker troll, är de bara i skogen? Eller hur tänker man sig att de... De kan absolut vara på andra håll än skog. Skog och mark, om man ska vara lite. Okay. Ja, men det är ofta så ute i, alltså i naturen. Trollen ingår i det som kallas, man kan kalla för lite lösa, naturväsen. Mm. Det är sånt de besjälar naturen. Mm. Så att det är en grupp, så att säga. Det finns ju många andra grupper. Bara de underjordiska som också är olika kategorier beroende på vart i landet man är. Och här ska jag prövligt säga, eftersom när vi tittar på väsen och pratar om väsen så tänker vi oss gärna att de är inom olika grupper och kategorier. Mm. Det är ju vi forskare som gärna vill placera dem sådär. För att det är inte riktigt som man har pratat om dem. Alltså man är inte intresserad av vad det tillhör för liksom kategori, utan det är ju, är det en gårdsrå så har den kanske ett namn någonstans som är tomtegubbe eller liknande. Så mer är man inte intresserad av, det är ju tomtegubbe. Inget annat. Nej. Eller det är skogsfrun eller någonting eller något vad de kallas för på olika håll i landet. Mm. Som kan ha olika lag. Så att ja, det är mycket forskarna som försöker kategorisera och klassificera. Och det ligger i sakens natur eftersom det är väsen att de är mystiska. De kan inte liksom formas i en form, utan de är gränsöverskridande. De glider över olika kategorier och de är undflyende, så att säga. Det är del av deras natur. Okay. Ja. Du nämnde skogsfrun. Mm. Det är samma sak som skogsrå. Ja, precis. Köpa av många namn. Ja. De flesta väsen har väldigt många olika benämningar runt om i landet. Och det kan ju också vara svårt ibland. Och sen så ibland så kan till och med vara... Det är det vi pratar om, men vi pratar om det här med kategorier som... Om vi tar i Norrland så är det bland annat vittra. Det är väldigt stort. Och det är till och med de underjordiska. Egentligen samma ord som är vette söderut. Okay. Och det går tillbaka redan till, också till det fornnordiska, för det finns ju vättar där också. Ja, just det. Landvättar. Men vittra har ju en egen... Alltså, de kan uppträda, som ofta ibland ett kollektiv, alltså som en grupp. Men de kan också visa sig alltså, som solitära väsen, det betyder att de kommer ensamma. Och när de gör det, särskilt när en kvinna som kommer till en man i skogen eller vid en kolmila eller liknande, så är den väldigt lik det vi skulle kalla skogsrå i andra delar av landet. Okay. Det är med att de här gränserna inte alltid vattentäta. Det är ju för det är väldigt mycket då att det är samma alltså, berättelser som knyts då till vittra eller vitterkvinna eller sånt där. Mm. Ordet i sig är ju plural. Just det. Mm. Så det är enormt fascinerande. Ja. Om detta. Mm. Ja. Men du frågar om skogsråt, ja. Ja, precis. Ja. Hur känner man igen det? Hur undviker man henne? Eller man kanske vill träffa skogsråt också. Ja, det är nog... Skogsråt är känt i berättelser från 1600-talet i Sverige. Mm. Så pass gammalt åtminstone kan man dra det till. Innan finns faktiskt skogstroll och så vidare som förmodligen kan vara en äldre form. Det är lite oklart där. Mm. Men de tidigaste dyker upp, inte minst i domstolsprotokoll, för det var människor som blev anklagade att ha haft sexuell kontakt med skogsråt. Och i vissa fall kunde man dömas i döden för detta. Men det här var ju alltså en tid, ja vad hände under 1600-talet? Det var ju trolldomsprocesserna. Just det. Och även senare den här diskursen kring djävulen som också var det. Där krockade ju kanske folkliga föreställningsvärlden med det som bildade domarna och prästernas världsbild. Det blir ett djävulsförbund. Mm. Men det intressanta man börjar med skogsrått i den här tiden, det är att hon är ju oftast en kvinna som närmar sig en man, en ensam man, och på olika sätt försöker förföra honom. Det är en form av skogsrått. Och hon kan, oftast är hon påklädd i många berättelser. Och det går ju mot den här bilden vi har av de här konstnärernas romantiska avbildningar. Precis som i Näcken, det är ju också. Han är också oftast påklädd i många äldre.
Trots namnet. Ja, precis. Men det har ett annat att ha med vatten. Alltså, Nikkas, det äldsta formen av det är utnyttjaren Beowulf. Som alltså är fornengelskan. Så att det, och det har ju med vatten. Men det var det att göra. Så att, men båda de två kunde vara påklädda. De kunde också vara nakna. Vi har väldigt mycket berättat om de nakna. När de är nakna. Skogsråt. En form var att de försöker förföra männen. Vilseleda dem och så vidare. En annan form är att hon är ett rå, om att ha skogsrå som benämning. Ett rå kommer av en som råder över en plats. Där har ordet rå. Ta hand om. Ja, råder. Alltså, på engelska skulle det bli ruler. Alltså, som härskar över, i det här fallet, skogarna. Så allt inom skogarna är hennes. Det är en del av hennes. Hon har makt över det. Som hon vill så kan hon få en jägare att missa allt, göra så att allt vilt i skogen försvinner eller att det blir odödligt till och med. Det finns berättelser om jägare som påstår sig ha skjutit sig en tjäder flera gånger och kan se hålen igenom den, men den fortsätter leva, den tar ingen skada. Och så hör han ett skratt. Det är ofta så hon markerar sin närvaro. Man hör det här skrattet. Och hur hon ser ut när hon väl beskrivs så kan det vara väldigt olika. Men hon är oftast beskriven som en ung, vacker kvinna. Ja, naken då, ibland framifrån, ibland inte. Ibland kan man ha gröna kläder, ibland svarta kläder eller någonting annat. Men huvudsaken är att hon är vacker och förförs nästan från framsidan. Men hon vänder sig om, så är det ju det här, och det här tror jag alla känner igen. Så är det någonting med hennes rygg som inte stämmer. Att den är antingen ihålig eller att det är som ett baktråg eller ett ruttet trästam eller liknande. Alternativt att hon har en svans. Just. Och det kan också vara så att om hon har en kjol på sig så sticker det alltså ut en kosvans under till. Eller i vissa fall är det en rävsvans eller hästsvans, men oftast är det kosvans. Och i några fall så kan hon ha bockfötter. Då kommer man att ta kopplingen till djävulen närmare. Men i en del fall så visar hon sig som en gammal gumma. Och då är inte den här sexuella förföringsbiten inblandad. Och ibland som ett djur. Okay. Som kan förvandla sig precis som de flesta väsen kan. Och håller man sig väl med henne och man respekterar henne, så är det många som berättar om att de har fått god jaktlycka och så vidare. Så att det, ja, och de som är missköter sig får då motsvara en dålig jaktlycka helt enkelt. Okej, okay, så det är lite som med trollen också, om man är trevlig och artig mot naturen. Så. Ja, då brukar det vara så att man får. Så det är förhållningsregler på sätt och vis kan man ju tänka sig. I en del fall när det gäller exempelvis bondgården, så är det med gårdstomten då, eller tomtegubben. Så finns det ju faktiskt en poäng med de här reglerna. Det är att den upprätthåller ju moralen. I gården. Och det är nästan som att man får se en luthersk syn på det här. För att du ska arbeta hårt, men du ska vila på söndagarna. Du får inte supa, du får inte spela kort och så vidare. För det är hatar tomten. Det finns många berättelser om hur han ger sig på drängarna som super. Eller genom en örfil så att de flyger i backen eller ännu värre. Eller att på olika sätt visar sitt missnöje. Man skräms lite grann av den liksom, eller? Ja, både och. Alltså tomten är, det är vårt mest älskade väsen om man ser till vårt material. Det finns så mycket berättat om tomtar ifrån hela landet. Men de ska väl finnas ganska nära oss, va? Eller ja, det är precis. Tomten, om man tänker. Ja, precis. Men det har ju med det att göra. Den hör till tomtengården. Så att det är också, det var bra att du sa det, för att det är så svårt att prata om väsen, för det finns så många. Ja. Om man tänker sig från där människan är närmast, då är ju nästan tomten den som är på gården. Den upprätthåller ordningen, den hjälper till i stallen, den kan dra, man säger, man drar lycka till gården så att säga, från det som alltså ger avkastning i skörden och äringen och så vidare, som tack vare tomten. Så att den finns överallt. Det finns berättelser om personer som flyttar och är oroliga för att få med sig tomten eller inte, och hur man ska då bete sig. Och det finns också berättelser om just när, ur kristet perspektiv, då hur man då skulle bli av med, man ville bli av, de ville bli av med tomten, så prästerna kunde komma och läsa bort tomtar. Men det var inte alltid uppskattat. En berättelse från Halland, så berättar jag om en person som vill bli av med sin tomte, för han är orolig då för att det är okristet och så vidare, har en tomte på gården och väldigt orolig över det här, sin själ och så vidare, så att han kallar på prästen som kommer dit och läser bort tomten. Och läser bort, och menar med att han kommer med Bibeln eller psalmboken och läser, så att tomten inte längre står ut och var kvar.
många väsen klarar inte av kristna ord eller kyrkoklockor och sådär. Nej, det är det man tänker. Ja. Men lite med trollen har man ju också mycket med kyrkan och sånt där. Ja. Hur går det ihop? För de har ju verkligen levt nära både religionen och väsen förmodligen. Ja, nej, men det där är faktiskt jätteintressant. Jag tänkte bara det här med tomten som blir bortläst, att han i den här, just den här berättelsen hämnas sen. Mm. Han går på prästgården och bränner ner den som ett straff. Och så står det att han står och dansar framför prästgården och så kan han gå med den där prästen. Men det andra du sa där om absolut med kyrkklockor och sådär. Jättarna är ju typ exempel på det. Mm. De klarade inte alls av kyrkklockorna eller att lät och så vidare. Så att de kastade ofta stenblock eller annat mot kyrkor. Mm. Och det här var en förklaring till varför saker och ting låg på åkrarna, sådana här stenblock. Det är ju en annan förklaring, att inlandsisen heter det, drog dit den. Det här var en annan förklaring, att jättarna har kastats. Just det, de här stora. Ja, och sen kan man ju tolka det olika, men jag tror inte att man tänkte sig att jättarna var klantiga och missade. Nej. Ja, kanske delvis, men jag tror också man tänkte att kyrkorna var skyddade av Guds makt. Just det. Så att det var därför. Mm. Det är väldigt många som förklarar också, jag sa det där med att saker i landskapet har förklarats. Här, nu sitter vi i Uppsala. Och det finns ju en berättelse som jag läste för ett tag sedan i vårt arkiv om en jätte som kommer från Huddinge. Är förbannad på domkyrkan och ska dit och kasta sten på den. Mm. Så jätten är på väg från det hållet medan en skomakare kommer från Uppsala. Och på sin rygg har han en sektion med skor, utslitna skor. Mm. Ska laga. Och de här två möts någonstans halvvägs. Och då frågar jätten om hur långt det är kvar till Uppsala. Varpå den här skomakaren snabbt finner sig och säger då att han har slitit ut alla skorna som är på hans rygg. Då tröttnar jätten och slänger sin sten på marken där när han går tillbaka. Så att då klarar sig domkyrkan. Mm. Men det är typiskt en sån sägen. Ja, lite som namnet och att man lyckas. Liksom. Ja. Mm. Spännande. Vi har gått igenom och pratat om troll och tomtar. Ja, det finns mycket här. Vi kan prata i timtal, känns det som. Alltså, naturen är ju besjälad. Vi har ju saker som skogsstrået är ju bara en av de här sakerna som finns i naturen. Mm. I det vilda. Du har ju också saker som är kopplat till vattendrag eller havet. Just det, vi var inne på Näcken. Näcken är ett exempel. Mm. Och Näcken har ju också uppenbarats i olika former runt om i landet. Ibland är det ju en yngling som spelar inte bara fiol utan även andra instrument. Vi har ju avbildningar av Näcken redan hos Olaus Magnus från 1500-talet. Mm-hmm. Näcken är ju intressant för det finns oftast knutet till att den försöker lura ner folk i vattnet, i strömförande vattendrag. Mm. Och många var ju inte simkunniga så det här var ju väldigt farliga platser. Och Näcken kunde användas på olika sätt. Dels för fanns det en genuin tro på Näcken bland vuxna. Men det fanns också någonting man kunde skrämma barn med. Det här är två kategorier av berättelser som kan tyckas ligga nära varandra, men egentligen är de inte det. Nej. Den ena kallas för fikt, och det är alltså pedagogiska fiktioner. Mm. Och det är det man kan berätta för barn för att få dem att undvika farliga platser. Okay. Det mest kända i landet är brunnsgubben, och sa man till barnen, akta er för lek inte vid brunnen för då kommer brunnsgubben att ta er. Ganska logiskt sak att vara inte nära vattnet. För trillar ett barn ner i en brunn så, det fanns inga brandkårer, det fanns inget annat. Det var ganska kört då. Ja. Och samma sak är det vid vattendragen här. Mm. Kunde man skrämma med att Näcken var där. Just det. Men sen fanns det också en annan tro på att Näcken fanns där. Det finns sägner som berättar om att Näckens skicklighet som spelman var också åtråvärd. Så att det fanns också berättelser om hur skickliga spelmän fick sin förmåga av Näcken. Mm-hmm. Mm. Det finns väldigt många varianter på detta. Men att du kunde gå och lämna din fiol vid vattendagen, torsdag och liknande. Torsdag är oftast en magisk dag. Och sen så skulle man lämna där en eller tre nätter, det är väldigt blandat. Och så skulle man gå tillbaka en viss natt och då skulle ligga två fioler där. Då har Näcken lagt sin fiol där. Mm. Och tar man tillbaka sin egna fiol, brukar det vara, då har Näcken gjort så att man kan spela, bli en mästerspelman så att säga. Men tar man hans fiol,
Och i det fall är det tvärtom, då är det hans bild man ska ta. Så det är svårt. Men då kunde man bli straffad av näcken och så blev man helt värdelös på att kunna aldrig spela. Mm. Har man något att skylla på? Ja. Men oftast, ja, det är en del spel man har förmodligen använt sig av själva för mytbildningen kring sin egen förmåga. Så att men så finns det ju haven, finns det ju liksom havsfolk också. Det är ju en annan form. Vi känner igen bland annat sjöjungfrur som en variant på detta. Mm. Men det är också ett folk som lever så att säga under vattnet. Inte med fiskstjärtar, utan de kan gå upp och ner i vattnet. Oftast har så att säga boskap och annat de kan komma upp med. Och som det gäller med mycket väsen, även med underjordiska vittra och sånt där också, att de har också boskap. Särskilt de väsen som lever i grupp har boskap. Mm. Så kan du komma över detta, för de lever ju som människor, så det är som att de påminner mycket om människor. Men kommer du över en av deras kor exempelvis, så är ju den mycket bättre. Den ger mer mjölk, eller den också som är mer arbetsför än andra, starkare än andra. Så man vill komma åt den, och då ska man kasta lite stål rakt över den. Får man makt över den. Ja. Man ska passa sig dock, för att det finns ju en risk att man, eftersom det är stöld från de övernaturliga, de kan vilja tillbaka den. Eller att de kommer och kräver att de ska ha en kalv eller någonting sen. Okay. Ja. Och lyder man inte så går det skogen. Stålet är lite spännande, det har man ju hört mycket. Det är kopplat till liksom det övernaturliga, på något, eller skydda sig mot framförallt, eller? Ja, stål är en av de mest effektiva metoderna så att säga. Det är det som många naturliga väsen inte klarar av. Så bära någonting av stål på sig är anses vara bra. Och det här är inte riktigt utrett fullt ut. Varför det är så? Vanlig teori är ju att det har att göra med att det är, som, det är när människan har lärt sig bemästra naturen. Alltså att, man har gått vidare till att börja bearbeta stålet och ha något med det att göra, alltså, vi skulle kunna kalla kultur då. Okay. Och det är det, att man på något sätt avviker från det. Sen har du ju annan kraftmedel mot väsen, det är ju såklart sånt som kommer från kyrkan. Just det. Och vi nämnde något förut, nu tror jag att jag helt kom av med där, men också kyrkans syn, det är ju, det finns ju någonting. Kyrkan har ju också använt sig i vissa fall av folkliga föreställningar, i predik och exempel. Någonting som är spännande, det var bland annat en katekes som heter Svevilius katekes. Och jag tror att det är 1689, kan vara 79 också, 89 tror jag, som den kom ut. Och i den så finns det exempel på avgudadyrkan och så vidare. Men där nämns ju nämligen flera väsen som känner igen Nick. Och skogsstrå och så vidare räknas ju upp. Mm-hmm. Och en tanke där är ju att när det här i husförhören används så kan det ha fått motsatt effekt. För det på något sätt visar ju även den här boken, som ju kanske inte alltid skildes från Bibeln, det var en helig bok så säga, men, att de finns ju. Aha, okej. Okay. Kunde bli en sån effekt. Ja, just det. Ja. Men 1600-1700-talet, vi har en del berättelser, även Carl von Linné har ju berättelser om sånt som om en del väsen. Han trodde inte på det själv i regel. Men. Okay, men. Han har bland annat berättat om Storkyrkan i Visby. Aha. Det berättades om att där skulle det finnas, då, som en del kyrkor hade, jätteben som de stolt visade upp. Mm-hmm. Och nu kan man tycka, vadå kyrkan, jätteben? Men då får man inte glömma att även kyrkan pratade om jättar. För att det står ju faktiskt i Bibeln, innan syndafloden. Ah, just det. Mm. Så det fanns en poäng med det. Men Carl von Linné var skeptisk, så han åkte dit och han skriver så lite syrligt att det var inget annat än valben som fanns i kyrkan. Aha. Men ibland så har han pratat om gastanyp och sånt där också, att folk har, eller om personer som har sig som ett skogsrå och annat, som faktiskt har skriver om kortfattat. Till och med han skriver? Ja, fast inte, han tror inte på det. Men å andra sidan, det är, ja, mycket det hos von Linné och många andra är ju också folkligt, alltså folkliga föreställningar som skulle kunna kallas för skrock i dem. Just det, ja. Spännande. Jag vet inte om varulvar är mer moderna, men jag tänker att varulvar är ju någonting som... Jag skinner upp här. Ja, de flesta har hört förvandlas. Ja, men jag tänker att det måste vi ha pratat ganska länge nu. Ja, och jag tänker att vi pratar lite varulvar kanske. Och sen tar vi lite frågor. Så vi har fått en del frågor. Ja. Men varulvar är ju moderna, ja. För 1972 så var varulvarna supermoderna. Mm.
rapporterades i Trelleborg Allehanda. Då var det vid en skola i Trelleborg, då hade man sett varulvar. Så att polisen var nedringda, föräldrarna var jätterädda och barnen var duckrädda. Och det här visade sig att sommaren innan hade SVT, för det fanns ju inget internet, ingenting annat, hade visat ett antal skräckfilmer, det hade kommit ut en ny serietidning som hette just Varulven och så vidare den här sommaren. Och barnen lekte leka med varulvar. Så helt plötsligt spreds ett rykte om att det var varulvar som härjade i Trelleborg. Och tidningarna var snabbt på plats. Trelleborg Allehanda började, men även DN och Expressen och andra tidningar var där. Jag har själv skrivit en artikel om detta, det var superspännande att gå igenom alla artiklar. Sen spreds det till Jakobsberg i Stockholm och då var det också ett varulvslarm som var väldigt kort. Dog ut ganska snabbt. Och varför är det här intressant? Jo, för att vi, om vi går in i modern tid, då känner vi igen det. 2016, hösten, då var vi helt plötsligt fantomclowner överallt. Just det. Pratar vi om fantomclowner då? Nej. De är ganska borta. Så det påminner väldigt mycket om samma mönster med ryktesspridning. Det var bara en utvikning. Nej, men varulvar är annars någonting som också går tillbaka till, ordet finns ju redan i fornnordiska, så det är ju manvarg helt enkelt. Mm. Och någonting som jag skrev en artikel just om, där jag jämförde Hollywoodbildens varulvar med en äldre tiders varulvar. Mm. Och det är ganska mycket som skiljer sig åt. Mm. Ta i folkliga föreställningar i äldre tid så var fullmånen inte särskilt viktig när det gäller förvandling till varulv. Utan det var oftast andra orsaker. Alltså någon kunde varit drabbas av en förbannelse. Om det var i södra Sverige, Skåne, så kunde det varit en förbannelse som var orsakad av att en havande kvinna skulle försöka undfly födslosmärtorna. Just det. Då kunde hon ta hinnan kring ett föl. Då tänkte man sig magiskt tänkande att lika är lika, så att det är likhetsmagi. Så att när hästen föder så ser det väldigt enkelt ut. Just det. Och då ska kvinnan få lika enkelt att föda om man liksom på något sätt kryper igenom det här hinnan eller liknande. Just. Eller föder där hästen har vältrat sig, den gravida märren. Mm. Men då straffas man, för då går man emot det kristna. Och då så får hon en son så blir han en varulv, och får hon en dotter så blir hon en mara. Just det. I en föreställning. Men varulven kunde också se annorlunda ut. Det var inte den här tvåbenta hybriden vi ser, varghybriden vi ser i Hollywood, utan oftast var det som en varg, kanske med tre ben, för att markera att den inte var en vanlig varg. Just det. Mm. Det kunde också vara, om vi breddar det här och ser på djurförvandlingar generellt, så finns det ju i norra delar av Sverige så var det inte en varg man ofta förvandlades till, utan det var en björn. Mm-hmm. Och mellersta Sverige där det var mer varg, då var det vargar som var farliga. Och i södra Sverige finns det som ett som hundar och annat då, som personer. Mm-hmm. Och man kunde vara då förvandlat till det här rovdjuret i antingen varje natt, ibland ett antal år, eller varje torsdag eller liknande. Det var väldigt svårt. Väldigt olika menar jag. Man kunde bryta förvandlingen, var också väldigt blandat. Det kunde vara så att man bara kunde känna till det kristna namnet. Om varulven hette egentligen var en Lars, så skulle man kunna säga, är det du Lars, man kan känna igen ögonen. De var tvungna att bryta förvandlas tillbaka. Just det, ja. Men annars var varulven ingenting som, jag menar, det finns mycket berättelser om att den är ute efter gravida kvinnors foster, så det är väl det mest brutala med den. Alltså. Mm. Och det går tillbaka på kontinenten, finns det sådana berättelser. Annars är det mest folk som berättar att de har blivit jagade, eller att de har, varulven har varit och slitit deras kläder. Då kan man se på människan dagen efter som har varit som en varulv att den har kanske nedslipade tänder, lite trådar mellan tänderna. Och man kunde känna igen att personen var varulv, och det kan vara ganska lustigt ibland att den har ett enda ihopväxt ögonbryn, kunde vara tecken. Att man är väldigt morgontrött. Aha. Och nu är det många som känner sig träffade antar jag. Men det var för att de var ute och sprang hela nätterna. Just det. Mm. Ibland att personen när den gick upp för liksom en brant eller en backa, att de var tvungna att ta hjälp av händerna, kunde också vara tecken på att de var varulv. Så att det finns många, många, många varianter på detta. Många utkik. Ja. Mm. Ska vi ta lite frågor? Har vår fina kollega Anna skrivit ner en del av det han har skrivit? Och vi har en åttaåring. Vi börjar med en åttaåring som frågar. Var bor trollen och jättarna? Är det samma sak? Det kan vara samma sak, absolut. Trollen och jättarna bor oftast i naturen så att säga. Så att i bergen, i de djupa skogarna, tänkte man sig. Och det kan vara samma sak, för ibland så är det utbytbart det här. Om någonting som är jätte hos en sägen kan vara troll i nästa sägen. Så det är olika, samtidigt som det ibland är väldigt stor skillnad på dem. Mm. Särskilt när jättarna är något gammalt som har funnits och format landskapen. Just det, men de glider ihop lite grann. De kan glida ihop, absolut. Mm.
Men de kan bo i bergen och ja, oftast överallt. Precis i bergen. Man kan ju prata om ibland att man blir alltså bortbytingar och så vidare. Det är också först in eller bergtagen, man blir tagen in i berget. Mm. Bortbyting, det har vi ibland. Man kanske har läst Selma Lagerlöfs berättelse, bortbytingen. Det är också troll som kommer och byter ut människor och barnet mot sitt egna. Mm. Och tyvärr kunde det vara en förklaring då till varför barnet inte betedde sig som andra barn. Just det. Mm. Ja, man hittar förklaringar i naturen som är... Ja. Det intressanta med såna här saker att de finns ju på många delar av världen. Det är inte bara här. Jag sitter just nu, men läser varje kväll nu en jättespännande bok om The Burning of Bridget Cleary heter hon, från Irland. Okay. Som anklagas för att vara en changeling, som är motsvarighet. Att hon skrev bort för 1895 med det här, så det är ett riktigt fall. Mm. Som blev bort, man tänkte sig att hon hade blivit bort för den riktiga. Så lämnat den här kvinnan i utbyte. Mm. Och hon är tyvärr torterades i döds. Så det är därför det blev ett massamma fall. Men det är ett exempel på folk, tror vi. Just det. Mm. Som har kommit in i rättsprocesserna. Nästa fråga. Hur gamla är de äldsta föreställningarna och var kommer de ifrån? Ja, det får man säga. Det finns nog inget bra. Det är ju lika gammalt som människorna själva, skulle jag tro. Vi har i Gilgamesh-eposet, om att ha så. Det är ju, där finns det ju berättelser av det här slaget. Där det finns personer som kan förvandlas till rovdjur och annat. Så att, absolut lika gammalt som människan själv. Vi får ju också tänka på att spöken och människan, att den dröjer sig kvar till döden och kan gå igen och sånt där, är också en del av det här. Mm. Och det är så långt tillbaka vi har skriftliga uppgifter egentligen. Mm. Och som vi har varit lite kopplingar också, att det fornordiska, det vi vet här, det har ju också en del av de här. Ja, absolut. Som man verkar ha liksom. Det har ju dröjer, alltså gengångar som går igen, och de är ganska spännande, för att det är ju en dödmans eller kvinnans kropp som går igen, men att den bibehåller en del av personligheten, det känner vi igen för folk, tror. Så det är ju inte riktigt likt zombien som vi ser på populärkulturen idag. Ja, för zombien är mer som ett viljelöst rovdjur som bara driver omkring. Medan de här kunde vara en del av personen fortfarande. Okay. Vad kan du säga om offergåvor till småfolket, till exempel silver? Ja, det finns en hel del faktiskt berättat om offergåvor till underjordiska, då ska jag tolka här, småfolket. Det kan vara väldigt blandat. En variant av detta är ju att man kan ge en del av läckerheten, kanske vid julbordet eller liknande. Jag tänkte på gröten till tomten. Det är absolut ett sånt gott exempel. Och så finns det ju andra att man ska ge ut saker. Men det är inte alltid silver eller sånt där som de alltid är ute efter heller. Det kan oftast vara någonting annat, som är exempelvis gröt eller någonting sånt. Mm. Och nu ska jag tänka att tomten är ju ganska rolig, man kan prata länge om gårdsomt där. Men just att man får också vara försiktig om man vill ha kvar sin tomte, sägs det i sägnerna. För att visst kan ha sin portion med gröt, men inte bara vid jul utan flera gånger om året för att visa sin uppskattning. Och då skulle det kunna vara som en, det finns ju också sägner som berättar om personer som är så glada över sin tomte, som har gjort att det går så bra för gården. Så man syr upp fina kläder av tomten. Mm. Och så lägger man dem där, så tomten kommer och ser sina fina kläder och sen så tar han på sig dem och så tänker att han ser lite stilig ut, så att han blir mallig. Så han tänker, nej, jag tänker inte slita och arbeta med de här kläderna, så han sticker från gården och kommer tillbaka först när han är trasiga kläder igen och behöver ett arbete. Så det kan bli för mycket bara för gården också. Ja, man ska inte bli övermodig där. Nej. Kunde de här olika väsena ha någon relation till varandra eller förekommer de bara separat? Nej, det finns berättelser om strider, kamp mellan bland annat tomtar som slåss med varandra, osams från olika gårdar. Det finns också berättelser om skogsrå som kämpar mot sig ett annat rå, som kanske sjörå eller havsrå eller liknande. Mm. Så det finns interaktion så att säga mellan väsen också i de här berättelserna. Så man tänker sig att de lever i samma värld som vi gör. Jag kan säga att det är inte så jättevanligt. Det är oftast med människor. Men det finns berättelser om att... Oftast, det kanske man ska säga, för det är en ganska... För mig är det en självklarhet, men de här berättelserna är ju en berättelse om människan själv. Mm. Allting blir ju... Det är ju vi själva som har berättat det här.
Även om man har upplevt möten med saker och ting så är det en människa som berättar och det är våra referensramar och så vidare. Så alla berättelser vi berättar om oss själva och hur vi förhåller oss till varandra. Just det. Är skogsrå och huldra samma sak? Ja och nej. Ja, jag skulle säga ja framförallt för att skogsrå är ju en benämning på ja, det som vi tänker på skogsrå, skogsbrun och så vidare. Men huldra är en norsk motsvarighet som finns även i gränsen i Värmland och så vidare. Alltså den här benämningen huldra. Huldrefolk som är i Norge är ju mer som alltså ett kategori väsen underjordisk överlag. Mm-hmm. Okay. Som du har ju äldre folk exempelvis i Danmark också. Men huldra som när man säger just huldra specifikt, inte huldra utan huldra, då är det ju, ja, okej, okay, det är väldigt mer som skogsråt, ja. Det brukar vara just med kosvansen och sådär. Okay. Finns för övrigt en ganska spännande norsk film som heter Tale med T-H-A-L-E som handlar om en huldra. Mm. En galen svensk vetenskapsman som har utfört experiment på den där. Jag kan bara utmasla i handlingen. Spännande. hur vanligt är ögonvittnesuppgifter i arkiven? Oj, det får man mena med ögonvittnes, men om man tar de här som då memorat, att folk själva har berättat så, jag har inga exakta siffror, men de är ju betydligt färre än de här sägnerna. Okay. Men de är inte ovanliga för den delen. Så mycket av studier som har gjorts bygger just på den här typen av berättelser eller beskrivningar av möten, egna möten. Och ska vi tala så att säga, även i modernare tid så är ju, pratar man om spöken så är det ju väldigt vanligt med folk som menar sig själva ha upplevt någonting som är oförklarligt. Just det. Mm. Och det finns också på ert. Ja, visst. Vi har faktiskt en frågelista, en insamling på gång om spöken och hemsökta platser. Som man mer än gärna får gå in och besvara på www.isof.se/spöken. Så ISOF. Ja, ISOF. Hade enskilda väsenindivider egna namn? Oftast inte. När det gäller en del som jättar så har de oftast, finns det så här skall och finn och vissa namn som är lätt att komma ihåg. En del, på en del platser så kunde de ha väldigt lokala namn. Alltså, du kan ha grankottemaj eller lunnekärringen och så här, om kanske ett visst skogsrå eller ett visst väsen på en plats. Mm. Mm. Men i regel så är nej, oftast inte. Okay. Mm. Är gnom och tomte samma sak? Nej. Nej. Grejen är att alltså, jag förstår hur man tänker där, för att gnom är någonting som man oftast försöker översätta tomte med. Okay. Men det är notoriskt svårt att översätta väsen till sig engelsk tradition. För det finns brownie som påminner delvis, men det finns saker som inte påminner med våran gårdstomte. Okay. Så att jag skulle oftast föreslå om man ska försöka det att bibehålla då tomte. Man ska prata om Swedish tomte. Okay. Istället för. Det är också den här mellan jultomte och gårdstomte funkar inte heller på engelska exempelvis. Om man ska förklara det. Och mara är ett sånt. Mare finns ju på, men det är ju också mer. Så att, just det. Nightmare hag, du har ju mara i ordet nightmare som är mardröm även på svenska. Mm. Men det är oftast, ja, det kan vara väldigt svårt. Och troll är klart det är lättare, för det är bara troll. Ja. Var den här sist tänker jag. Är bäckahästen ett eget väsen eller bara en variant på näcken? Vad avgör tidsperiod eller del av landet? Bäckahästen är oftast, nästan alltid, det finns några undantag, är ju en manifestation, alltså en form av näcke. Mm. Så att den är i sydliga landskapen, alltså i södra Sverige. Nej, det är så, södra landskapen, så att det där verkligen finns. Så det är ju som en, ja, de som inte vet, känner till bäckahästen så är det också något som används. Det är en häst som kommer antingen till gården eller till, står vid vattendragen, när vid vattnet. Den är ganska vacker och så lockar den folk, gärna barn, att sätta sig på dess rygg. Mm. Och när många så blir den bara längre och längre, desto fler som sätter sig på dess rygg. Mm. Och när alla satt sig så rusar den rätt ut i vattendraget och försöker dränka alla. Så det är ganska hemskt väsen. Lite samma med den här lockelsen som näcken håller på. Ja, precis. Näcken vill ju också ofta dra ner folk i vattendrag. Just det. Sista är litteraturtips. Och det finns... Mm. Det finns en hel del, som tur är så har jag faktiskt med mig ett par saker.
Ja, det var bara en slump här. Om man är intresserad av folktronsväsen generellt så skulle jag faktiskt rekommendera böckerna om Ebbe Schön. Det finns ganska många böcker av honom och de är lätta att ta till sig och så vidare. Ebbe Schön. Ja. Ja. Ska man fördjupa sig i sägner och så vidare så tycker jag böcker av Bengt af Klintberg är det bästa man kan ta tag på svenska. Han har bara en som heter Svenska folksägner, väldigt bra. Och sen är det den här som är ny, tänkte jag säga, men från 2010. The Types of the Swedish Folk Legend. Här kan man titta på olika typer av sägner. Och så finns det en bok som är det senaste riktigt bra skrivna enligt mig om folkloristiska teorier och metodik. Också redigerad av Bengt af Klintberg, den kom 1973. Så den har några år på nacken, den är äldre än mig. Den heter Tro, sanning, sägen, tre bidrag till en folkloristisk metodik. Och han kom ju faktiskt med en bok så sent som i år, Bengt af Klintberg, också om trolldom. Så. Jaha, han kör på fortfarande. Han kör på, absolut. Ja, han är väldigt aktiv. Ebbe Schön också. Jättekul. Jag tänker också, alltså nu har jag berättat om de här fantastiska väsena och arkivet. Och jag tänkte hur, om man vill veta mer om saker på arkivet, hur når man er då? Kan man gå till arkivet? Har ni öppet? Vi har vanligtvis öppet. Just nu är det ju av naturliga skäl förändringar med corona och sen Just det. dessutom går vi in i semestertiden nu också. Ja, just det, Stänger det är ner. sommar och. Men i vanliga fall så är arkivet öppet för besökare tisdag till torsdag. Och samtidigt har vi så kallad en folkminnesservice där man kan ringa eller skicka e-post till oss och få svar på frågor om vårt material och så vidare. Så att det är bästa sättet att få tips om allt det här, det går in på vår hemsida som är isof.se, alltså isof.se. Så kan man få hjälp. Och där finns det mycket andra texter som man kan få ta del av. Mycket böcker digitaliserade. Bland annat Ella Odstedts fantastiska bok om varulven från 1943 ligger till sin helhet där. Vi har även andra av sägenkartan som jag nämnde, dialektkartan. Mycket blogginlägg Ja, precis. också. Mycket blogginlägg som handlar delvis om folktro och lite annat också. Spännande. Har vi några mer frågor? Funderingar? Vi har jättemånga frågor. Oj! Så jag tror vi får bjuda in Tommy igen eventuellt. Men vad bra, för det är ja, många frågor betyder att du måste komma tillbaka helt enkelt. Ja, det är så svårt att begränsa sig för det är så ett oerhört stort ämne. Man kan ju, Ja. så jag får ju lägga band på mig själv för jag kan ju precis prata hur länge som helst om sånt här. Ja. Vi har inte varit inne på vissa stora områden som typ döden. Just det. Där finns det också även. Ja. Men också en hel del sådana här specifika väsen som gloson och sådana här som jag tycker väldigt mycket om. Spöksugga från södra Sverige. Finns, just det. Ja. Ja. Det är spöksugga från hela Sverige för jag håller på att skriva om det nu. Men det är väldigt spännande. Jättespännande. Tack Tommy. Jag har lärt mig extremt mycket verkligen. Och ja, det var inte sista gången vi såg dig här. Nej. Du är hjärtligt välkommen tillbaka, men det kanske blir efter semestrarna. Absolut. Och tack för att jag fick komma. Det var Ja. jättetrevligt. Tack så mycket.